Hej! Nu ska jag berätta för dig hur du beräknar skalan. Och för att kunna beräkna skalan behöver du veta två saker. Du behöver veta vilket avstånd den har på din avbildning och vad är motsvarande avstånd i verkligheten. Först ska jag gå igenom en förminskning och sen en förstoring. Den här skateboarden, dens verkliga bredd är 20 cm. När jag mäter bredden här på min avbildning så får jag att den är 2,5 cm. Det finns flera olika sätt att, eller flera, det finns åtminstone två olika sätt att räkna ut vad skalan är. Och nu visar jag ena sättet, det andra sättet kan jag visa åt den som vill på lektionen. Men det ena sättet, som jag tycker är det lättare sättet, är att du tar alltid det större talet dividerat med det mindre talet. Det vill säga i det här fallet alltså 20 cm dividerat med 2,5 cm. Det som du alltså då räknar ut är att hur många gånger mindre är det här än verkliga bredden? Hur många gånger mindre är det här än verkliga bredden? Och 20 cm dividerat med 2,5 cm är 8. Alltså 8 gånger mindre. Alltså det här är en förminskning som är gjort alltså 8 gånger mindre. Alltså svar. Ett avstånd på bilden motsvarar 8 i verkligheten. Så skalan är 1 till 8. Det var förminskningen. Sen förstoringen. Här har jag en clownfisk. Den här clownfiskens verkliga längd är 7 cm. Och den här är 28 cm. Nu säger jag meter hur lång den är. Alltså verkliga längden är 7 cm. Avbildningens längd är 28 cm. Och nu tar jag först reda på att hur många gånger större är avbildningen jämfört med verkligheten. Igen, större måttet dividerat med det mindre måttet. 28 dividerat med 7 är 4. Och det här är ju alltså fråga om en förstoring, alltså 4 mått på clownfisken motsvarar ett mått i verkligheten. Alltså skalan är 4 till 1. Lycka till med att beräkna skalor!